75 000 brorsan, var ju du som skulle köpa våran kanal för 100 000 emot att vi la ner och inte skulle lägga upp något om dig. Och jag bitcher som är som jag ska klippa Jocke svår igen. Glöm inte hashtagga Pame. Wow, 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 jävla gubbfan! Ängel. Får jag göra en sak? Kolla. In the form. Spotlight Central. Spotlight Central. Spotlight Central. Spotlight Central. Spotlight Central. Spotlight Central. Central.